Välkommen till produktivitet avsnitt 57. Mitt namn är Martin Lindeskog. Hej Johan. Hej Martin, hej allihopa, hej hej. Mm. Oj, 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 ja. Vi fortsätter ja, med... Syra och värme. Jag blev lite sådär påverkad det du sa, så ordet välkommen blev nästan välbekomme eller välkommen. Mm. Till produktivitet. Ja, lite... nu är vi här. Ja, det är som... Det känns som en finsk podd. Spela in i bastu. Ja. Det var ju nyligen varmast i Göteborg på 100 år eller vad det? 84 grader någonting. Mm. Mm. Ja. Så. Det var många. Om det hade varit en finsk podd var många. Det hade varit jättemånga er då. Ja. De har ju väldigt mycket. Ja. Det är det inte. Varför är det så ont om Q eller bokstaven T? Ja. Undrar alltså, hur varmt det är i Ganlu. Precis. Det var i Kina någonstans va? Ja. Jag hade gjort lite research för teet vi dricker idag heter Gan. Nytt ord Lu. L-O-U. Men det här området heter då Ganlu. Mm. Kina, ja. Sydvästra Kina. Och så det blev lite förvirrad. När det stod det att de hade tedistrikt där? Mm. Okej. Okay. Det var det du hade hittat, det fina, ja, fina gröna te. Provinsen. Ja, det kommer från Meng Mont, alltså Mengberget, Mengshan. Okej. Okay. Ja. Och Meng Dingan. Nu är det pratat om ett te som inte dricker då. Bara för att vara tydlig här. Det är det vi inte dricker. Som betyder Sweet Dew of Mending. Det är ett där morgondagg över berget. Och det är ett grönt te som är tydligen väldigt... hävdar att det kom ganska tidigt då bland de första och så. Så det var det jag hittade. Men det är inte det vi dricker då. Utan nej. Men vi kan dricka för framtiden. Mm. Då har vi något på önskelistan då. Nej, det var det Gan mellanslag Lu. Alltså som ett namn som är Louis början där. Just. Och det är ju en blandning av troligtvis 5, 6, 7 olika tesorter. Och det kan ju vara när man öppnar påsen. Jag ser ju gröna blad. Mm. Jag ser svarta blad. Och jag ser även då en liten röd blomma som är malva. Det har vi fått veta. Mm. Och sen känner du ju då det första när man luktar en rökig aromlukt. Så Lapsang Chuchong vet vi att det finns i. Mm, jag tycker ju att att Lapsangen hålls på plats bra av de andra teerna där, så den går liksom inte in. Den tar ju över rent luktmässigt men inte smakmässigt. Den är väldigt balanserad där tycker jag. Och det gillar ju jag. Jag tycker ju att Lapsangen är lite för ordför för mig. Jag dricker ju inte Lapsang varje dag, men jag gillar den ju som den är. Men det är ju det. Det är en väldigt speciell lukt och smak och kan sitta i. Om du har haft i tekanna och sånt där så sitter du i rejält. Och det är ju den här blandningen att vara en teblender att få till de här. Och vi drack ju då vid annat tillfälle ett som är kanske samma, vad ska man säga, kategori på något sätt. Det är ju, det var väl 42 va? Avsnitt. Mm, vilken har varit. Mening med allt. För det, vi kom till Mittens rike. Då namnet på Kina. Så det där är ju en sån blandning med olika teer och även då Lapsang. Mm. Nej, det är väldigt sådär. Det är så svårt. Kan jag tycka för liksom när man luktar på det så får man ju en, det känns som att liksom hjärnan ställer in sig på någonting och sen när man smakar på det så är det något annat. Mm. Jag vet inte om du har varit med någon gång, men att man har varit väldigt törstig någon gång och fått för sig att man ska dricka apelsinjuice till exempel. Mm. Och sen så dricker man vatten och så tycker man att det smakar jättekonstigt.
Ja. så är det. Ja. Att man har en smak liksom i huvudet eller i redan bestämt en smak och sen bestämt, så kommer en annan. Mm. Så är det här. Mm. Du har rätt, man känner ju det här. Men det är, det är absolut. Nu kanske jag har dragit lite. Ja, jag drog det runt 4 minuter, kanske lite längre. Mm, jag tror det blir en sånt för mig också, men det jag känner ju nu. Det är absolut ett grönt, lite sånt grässträv i här någonstans också. Mm. Ja, om vi jämför med det som vi hade förra gången så är det ju, ja, det är annorlunda. Och lite det här har vi pratat om smaker, lukter och minnen då, eller vad man föreställer, så tyckte jag ju att jag hade, att jag kände igen det här då. Jag har ju druckit det här nu ett tag, men jag har alltså druckit det vid ett annat namn också på ett café som fanns här i Göteborg. Och som även hade kaffe och rosteri. Och så den här finns i lite olika varianter. Det som är bra då igen då med indiska och te och kaffemagasin är att de har en historia, de kan sina saker och de då tar fram sånt som passar. Paletter och andra. Så det, jag tycker det är trevligt att komma och återse, eller vad ska man säga, produkter man har konsumerat tidigare. Ja, men det är väl, ja, men det känns ju att, för det var ganska många tesorter, va? Ja, i den här, när jag gjort sökningar då på det här andra sorten då, som vi kallade internt sörblandning, då var det ju, på något ställe stod det att det var 7 stycken sorter, tesorter då. För det är någon, jag känner också någon sån ganska mild svart te också någonstans där. Vad det kan vara, vad finns det i området? Jag tycker jag känner att den är lite bekant. Det är ju inte, då är, kan det vara Nilgiri? Den är ju... Ja, det kan, men jag tror om det kanske är en snäpp, alltså lite... Assam? Ja, men någon sån, alltså någon sån. Kemun? Kan det vara, alltså, så, någon av dem. Nu har inte jag, jag har inte liksom, vet du det, strukturerade fack med exakt smak på alla de tre i huvudet, men det är någon av de här liksom lite rundare, mildare, svarta, men jag tror inte, jag tycker inte att det är Nilgiri, för den har ju för mig att den var ännu liksom mer. Ja, och den är, jag fick ju, när jag, ja, fortsätt. Nej, men den, jag tror inte att, inte, den var ännu mer sådär, vad heter det, men liksom lite mer, passiv heter det inte, men lite mer blyg än, ja, än det, den här. Du nämner bra ord där, för det var ju det som han, Mr. T från Amerika, som vi intervjuade, Chris Brogan, han sa ju det, om man kan uppskatta en Nilgiri i all sin enkelhet, då är man riktigt te-entusiast. Och Nilgiri köpte jag ett ekto här nyligen, för den är också, har också varit lite svår ibland att få tag på då. Har du den nu på indiska? Ja. Den har precis, de gångerna jag har varit inne så har den inte varit funnits. Kanske. Och det var när jag skaffade här både provet och köpte då även då ett hekto av Ganlo, så såg jag den där nere på, den stod på samma hylla, nu pratar vi internt här, och den här med de guldpläterade, eller vad ska man säga, gyllene burkarna, så stod den längre ner där. Och så stod den Nilgiri. Jag ska ha lite, kanske ska in dit i slutet. Och det var därför jag gjorde en sån krok med det, för att ha det i en sån blandning som kan då vara svårt, och som gammal inköpare, att svårt att få tag och regelbundet, och du hittar något som man vill ha då ofta och kan bli ökad, det är ju en utmaning då. Sen kan ju även som min egna, det är bland T53 som det här Ceylon, att det är vissa kvaliteter eller vissa sorter har då varit svåra att få tag på, ja då får man ju utveckla och ta något nytt, och det, så det kan man göra också. Det du kanske då tänker på är ju Assam, det finns ju många varianter av det som vi har haft, Nam Dang som jag gillar då, som är kul och rullade, som får väldigt mycket smak, men nu som jag nyligen också införskaffat, som troligtvis blir mitt signaturte för första boken,
Jag funderar lite om jag skulle ta Ceylon High Grown eller så, eller då, men jag tror Assam är ju mitt favoritområde egentligen, det jag dricker mest av, det svarta te. Mm. Och så Golden gillar jag också, det är klangen. Och den har ju sin då, den har då lite av de här gyllene då, skotten och man kan se, så den är ju inte som Nam Dang. Och sen kan du ha då sånt som en tidig skörd och så här, så ja. Nej, och sen finns det ju grönt Assam också då, så men det... Mm. Har du testat det än eller? Ja, jag gjorde ju det när jag var i Stockholm för några år sedan, då köpte jag grönt Assam. Och det var ju det här som inte kullkastade, men jag sa att Assam, det är svart te. Och så ja, det finns grönt. Ja, det är ju för att man tar det tidigare i processen. Men den hade ju även de här nyanserna av det svarta Assam, om man nu ska förklara, lite nötaktiga och den här rundheten. Men det var ju mycket mildare då, eftersom det var tidigare i processen. Nej, men jag tänker också att om man ska göra en blandning med, om man nu skulle haft nilgir i här till exempel, så känns det också som att det, i och med att det är så otroligt som jag sa, lite blygsamt, så tror jag nog att det hade nog inte kommit fram tillsammans med Lapsang, utan det hade ju bara försvunnit. Så att man behöver ju ha något som är lite mer på smaknivå man kan säga tävla med Lapsangen, så annars så tar ju den över, tänker jag. Ja, och det kan ju ta igen då, som jag har fått det här positiva från dem på indiska, att Martin, du vet mer än vad du säger eller vad kan, eller ja, så här då. Ja. Att stå upp för det. Samtidigt är det här just att känna de här noterna, alltså precis som vinprovar och annat. Mycket är ju lukten som vi har här nu då. Och så kan det nästan, inte förvilla, men man kan få den här bilden. Och så smakar man och så känner man först någonting och så kommer det längre in i gommen och så blir det. Och det är ju det här blandningen då, att de olika teerna kan ha olika då funktion, om man uttrycker sig så. Och det är kanske det som, om man skulle gå en sån här tesommelierutbildning eller verkligen då rada upp de här teerna och testa, för det är ju träning. Då kan man ju känna det. Men det vi märker direkt är ju då att det finns olika skördetider, det finns olika varianter, det är mycket som spelar in. Mm. Och det är väl säkert som med vin också, att en skörd behöver ju inte vara den andra lik då heller. Men just med, om vi återkommer då, det är väl någon form av att se ihop det då, att just en blandning, att man får den där slutresultatet då. Ett te som är runt men ändå sticker ut lite, har lite det här rökiga men ändå lite blandning av de här gröna inslagen, eller inte så där jättekraftigt som just bara en Assam Nam Dang till exempel. Eller en Lapsang Sushong för den delen. Mm. Och det är väl där vi kommer in. Skulle du säga, som du hade den här reaktionen på Mittens Rike, att det här när man dricker, att jag vill ha mer eller dricka, eller kan du memorera eller dra dig till minnes? Ja, nej, men det här är inget sånt som... Det här blir jag ganska... Nej, men det blir nog lite mättare på. Det känns lite tyngre. Ja. Så, men det är väl Lapsangen där som är det. Det känns också lite, alltså, lite, vad ska man säga, kraftfullare, alltså mer, inte, jag menar så, koffeininnehållet känns ganska högt på den här också, tycker jag. Och det gör ju att jag som är känslig mot det, känner av det nu efter nästan en kopp då, så att... Ja, jo, och det är ju det som jag har länge varit efter också. Och då kommer vi tillbaka till det när jag gick på det här kaféet och Maurits, så var det ju det att du kunde få den där lite kicken också. Och då var det en bra blandning. Så ja, jag tycker det var trevligt att återse det igen och smaka på det här. Och få lite kunskap om det runt omkring. Ja, alltså jag skulle väl säga att inte, alltså jag personligen skulle nog inte vilja ha det på morgonen. Det är lite för tungt för morgonen för mig. Mm. Så det är väl från lunch fram till sen eftermiddag kanske. Mm. Mm. 12, mellan 12 och 18 kanske. Något sånt skulle jag säga, att det passar för mig att dricka en liten eftermiddagskopp eller något sånt. Ja, och jag tror väl det är därför det har blivit slagit väl ut på just då. Det passar så.
Och jag känner ju det lite också, att det, nu dricker vi ju sent på kvällen, eller inte jättesent, men på kvällen. Nej. Så jag dricker det efter rekommenderad tid. Ja, just det. Ja. Ja. Lite crazy här till podden. Mm. Mm. Säger en rekommendation och så bryter vi den direkt. Direkt. Ja. Ja. Vi tar gärna, vad heter det, förslag och tips och ja, test av detta. När dricker ni Gun Low? Eller har ni druckit någon variant av det? Så då är det inte det gröna Gun Low, utan som vi började med. Gun Low. Ja. Ja. Så jag vet inte vilken som är lättast att få tag på heller av Gun Low. Nej, men nu blir jag nyfiken på det andra, men ja, den här och vid andra namn är nog lättare, men jag är inte säker. Mm. Vi får göra research till. Kanske kan bli en övergång till nästa gång, för vi har ju, vi ska hela tiden hitta nya. Så. Mm. Kan vi göra. Mm. Nej. Jag försöker, jag varvar teet med hallonsoda idag här. Det är inte inte rekommenderat kanske. Men Nej, men du har ju det du kan ha är ju att det är den där röda malva blomman som är vacker. Mm. Som ger jo, dekoration lite, och ja. Lite för sutt för att liksom ja, men jag förstår lite, det i värmen, men lite så. Ja, men det var det innan jag började dricka te tyckte jag det var en jättegod idé, men nu så här. Ja. Nästan tomt glas hallonsoda och nästan tom kopp te, så känner jag att de inte är riktigt bästa kompisar där, utan nej. Det kanske blir en blåtira, fanns det en sån dricka? Jo då, det var jo, det fanns på det sidan. Ja. Oh, men inte, ja. Men så det, ja. Så, nej, men det var, jag skulle absolut rekommendera det. Och då ja, men det är lite sådär, just att den är, vill man ha, skulle man vilja testa ett svart te med lite mer smak, så är ju detta är väldigt bra. Den har ju det där, eller om man har, som jag då, som har testat lapsang och tycker att det är lite för mycket, då är också detta bra att testa liksom. För då. Så att det ligger där i smakmässigt. Det är inte så, ska man säga. Man känner ju lite nyanserna i det. Alltså man känner lite grönt, man känner lite svart och man känner lite lapsang. Men jag tycker inte att det är lika, ska man säga, smakintressant som vissa andra lite finare te. Som vi har druckit där det liksom på något sätt händer någonting i gommen. Det tycker jag inte är samma här, utan här är det liksom, det smakar på ett sätt. Ja, och det är väl det jag känner. Ja, fortsätt. Nej, det kan också vara hallonsoda som stryper det där, men det är en ganska... Det är intressanta tankegångar, för jag tar lite det här. Jo, för då har vi då dels de här som vi har pratat i tid och otid om, som många kan vara vana vid, smaksatta teer då. Mm. Olika frukter, det kan ju vara hallonte och så då. Mm. Parfumerat eller något sånt, men det kan ju vara hallonbitar också, som dekoration och fint och ger någon smak. Men så har vi då de rena teerna i olika former, och så har vi då de här blandningarna som man vill ha för man vill ha en viss typ av smakresultat. Så det är också, det är ju som kaffe, alltså du vill ha din blandning. Kanske då arabica, robusta, eller någon form av rostning och så här. Och det kanske du har som en bas, men som är lite, har gått från det här som är just det här smaksatta då. Så jag förstår var du kommer ifrån, och jag, det är ju därför jag tog fram min egen då blandning, T5-3, som är av rena te, men det är tre då te, och det blir den där både kraftfulla, men det blir också nyanserna i det. Så ja, det är intressant ämne som sagt. Det finns mycket, och det är för dem som inte då känner till, så är det ju, kan det vara att man hittar sin favoritblandning som ändå är då av högkvalitativa teer och verkligen är genomtänkt och genomarbetat. Och en, vad kan man säga, det är ju en utmaning i sig då att hitta det här då.
Så det är ju jättekul att det, man tar fram sådant. Nej, men det känns ju också som att man behöver ha, om man nu ska säga så, det borde ju vara mycket svårare att göra en blandning med 7 TR än med 3 TR eller 2 TR. Mm. Mm. Just för att det blir lätt pannkaka, eller som det blir när man blandar för mycket färger, så blir det brunt till slut. Liksom. Ja. Och det vill man ju inte ha, utan man vill ju ha de här nyanserna. Ja. Så det krävs ju verkligen god kunskap för hur det smakar och hur de reagerar på varandra och sånt. Så att det är lite fascinerande ändå att man kan ha i så mycket till det där. Så det är då konsumtion och ämne. Jag glömde någon blandning. Färgen här. Ja, just det, precis. Och det är ju mörk bärnsten. Mörk bärnsten, ja. Så att jag behöver ju snart sån här några av de poddarna som jag har lyssnat på genom åren. Mm. De har ju ofta där de, jag kanske inte blivit så stor ändå, men de brukar ha sån här bingo. Det är alltid någon som tar fram bingo. Att det är saker som de säger hela tiden då. Ja. Och bärnsten är ju en, den är ju en säker hit nu varje gång här, så att det är ju det här med, vi har pratat då innan då, hur man kan se det om man har vit kopp eller en liten sån här espressokopp, eller då som jag har nu i glas. Men det är ju det här att kunna jämföra då och ha någon form av kanske palett eller färgkarta. Mm. Som är ett helt annat område då när du har med dina bläck reservoarpennor och gör de här kluddarna, eller vad är det du kallar det? Ja, svabbarna. Mm, svabbar. Ja, det är ju väldigt fint. Du hade någon där som var alla möjliga nyanser och sprakande här på din senaste doodle. Ja, precis. Det är en blå med guldflagor i. Så att... Ja, och vackert. Mm. Ja, så länge man inte ska läsa det är det vackert. Jag blir distraherad av allt blinket. Men det är en annan på. Ja. Konsumtion. Ja, visst, det kan vi köra lite. Jag hade ju någon plan på att jag skulle läsa mycket på min semester, men det har liksom blivit tvärtom istället. Jag har inte läst någonting nästan. Men jag har börjat lite, nosat lite på en bok som heter Teodlarens hustru. Det låter ju en intressant titel. Får du... Ja, det, som min hustru då köpte och läste och tyckte var bra då. Ja, det handlar om en ung flicka som gifte sig med en herre förr i tiden. Och han äger en stort teplantage på Ceylon. I eller på sig. Han, så att hon får ju då flytta dit när hon är väldigt ung. Och vara hemmafru som man var på den tiden. Hon får liksom umgås med bekänterna och tjänarna och sånt. Och han är ute och jobbar på fält och så. Man blir väldigt sugen på att åka dit, för det är otroligt bra miljöbeskrivningar på hur det ser ut och sådär. Så att man blir sugen på te och man blir sugen på att åka dit. Och sen är det lite då lite mystik som mystas upp när hon får gå där hemma i huset alldeles själv och inte har någonting att göra. Så går ju runt och utforskar lite runt omkring och hittar olika saker. Sådär då. Så att nej, den är den intressant. Är den ursprungligen på engelska eller? Mm. Alltså det är en utländsk. Den heter Tea Farmer's Wife heter den egentligen. Ja, för det har ju funnits ett par andra sådana här böcker med Dajeling och andra. Men det här lät ju intressant. Jag har ju en klasskamrat som var just från Ceylon. Hon hade ju arbetat på T-institutet där. Jag har anledning att titta närmare på den här och fråga om hon har läst den. Mm, alltså den, så att jag kan väl skicka den vidare till dig när jag är klar. Mm. Helt enkelt. Så den tycker jag är bra. Det är en bra bok och det är klart att det blir lite mer intressant när det handlar om te. Ja. Sen har vi börjat kolla på en ny serie hemma då som heter Livet i Fagervik, som gjordes för 10 år sedan ungefär, som vi hittade på SVT Play.
som är, ja, en mysig, lite handlar om en advokat, en Stockholms advokat som flyttar hem till lilla Fagervik, och så är det en sån, jag vet inte, alltså det är lite såpa-feeling. Vad händer i den här lilla staden då, alla de här konflikterna, och han som inte riktigt, han är lite mer van vid storstads grejen då. Den tror jag känner igen, ja. Mm. Sådär då, så att den är lite mys, den är lite lökig, men den är liksom mysigt lökig, så att man vill gärna kolla vidare. Ja. Dricker de te någon gång? Ja, men då har jag nog sett att de dricker. De har inte uttalat det så, men jag tycker jag har sett någon kopp skymta förbi. Mm. Lite kaffe också. Det är bra. Ja. Och sen, sen har jag liksom börjat lyssna på ganska många poddar under sommaren, då mest pennrelaterade. Och då märkte jag att de ganska ofta då, även i de här nyare, refererar till, ja, det, alltså det blir ju som ett litet universum, att om jag lyssnar på en podd så pratar de om någonting som har pratats om i en annan podd då. Mm. Och då blir jag ju sån att okej, men då får jag lyssna på den podden också. Mm. Och då finns det ju två stora pennpoddar, och det är ju den då Pen Addict som jag pratade om tidigare, och sen är det en annan då som jag också har nämnt tidigare, tror jag, som heter Erasable, som jag började lyssna på, som handlar om liksom, fokus på blyertspennor och sånt. Och den pratar de väldigt mycket om, och då behöver jag lyssna på den, och då vet vi hur det är att man måste lyssna från början. För man vill ju inte missa något. Och den har jag hållit på sen också då, sen länge, 2013-14 kanske. Mm. Så att nu håller jag på att tugga den då, och då tuggar jag mig framåt, så nu är jag ju snart på 2015 på den också då. Och sen kommer jag köra parallelllyssna den och Pennedict då, tills jag kommer till 2017 någon gång, tror jag, då hakar en ny podd på. Mm. Så att ja, så att det är så jobbar jag. Så det har blivit ganska mycket poddlyssnande på sommaren här, istället för att läsa. Ja, jag lyssnar ju då på Creative Minds, ett avsnitt där, att just ta ett break. Just det. Och för säsongen, men jag ska lyssna i kapp dem, för det var väl en, ja, jag tror det var 15, 16, 17 avsnitt. Mm. Och det var ju första säsongen, om inte jag är fel, så det där. Och jag gillade andemeningen och den stilen han hade, och det kommer bli, jag kommer göra shoutout till honom nästa avsnitt på Egon Netcast, soloavsnitt. Mm. Det har ju lite, minst sagt, med min bok att göra. Så den har jag lyssnat på, och sen har jag då lyssnat på boken Never Stop Learning, som jag har lyssnat på. Det var väldigt inspirerande. Och det kom från då Audible då. Och sen då blev det, och det är väl lite övergången till det om vi pratade, vi får se här då, runt en halvtimme då, om min bok då. Jag satt där en dag och lyssnade på ett webbinar av Tim Grahl, G-R-A-H-L. Mm. Och han har då att han hjälper författare att göra plattform med en bloggpost, eller en blogg, en webbplats. Och hur man ska lansera en bok då, en bestseller eller ja, bok helt enkelt. Och jag hade ju lyssnat på honom runt 2013 när han kom ut, How to Sell Your First 1000 Copies. Och det var väl i den vevan när jag började med den här idén om T-bok. Då var det en T-bok. Det blev en serie. Så, och han tryckte väl lite på knappar där på olika sätt. Att jag sa att det här med marknadsföring och så, när väl boken är färdig. Ja, hur är det att lansera det? Men jag fick mycket att uppleva, så mycket tankar om det. Bland annat att kunna nå ut till andra teintresserade och sådana som då kan vara, just om vi pratar sommelier eller har någon inflytande på något sätt eller stort intresse. För de kan ju sprida det goda ordet vidare. Så jag hoppade på den här. Så det är och då fick man då säga på vilken nivå eller vilken, vad ska man säga, stadie är man? Har du ett halvår till att boken ska publiceras och vara klar, eller har du redan publicerat den, eller vilket? Ja. Och då väljer han ut från sina videokurser så att det ska passa då. Så det var väldigt bra.
Och då har han en ny bok som heter då Running Down Your Dream, tror jag den heter. Och där, den är väldigt, ja, väldigt transparent, öppen om hans liv och hur han har då kämpat. Han har ju då hjälpt framgångsrika författare, bland annat Dan Pink och andra, att marknadsföra sina böcker, sälja dem på ett bra sätt och hitta just en plattform. Och så har han känt då när han gjorde den här boken och 1000 copies, hur skulle det gå för den? Hur många copies skulle han sälja? Som någon sa precis innan han skulle då göra det. Ja, jag hoppas med den titeln att du i alla fall säljer 1000 copies. Mm. Och han var ju den, visste ju statistiken att 1000 är rätt mycket faktiskt. Och fick såna här då, ja, undringar och funderingar och blev rätt låg, om man säger så. Och så han berättar mycket om det här då, och hans då why, eller varför han vill göra det här till andra, det är ju då den här processen och vad man kan tänka på och göra det på ett positivt sätt då. Så den Running Down Your Dream, ja, den var väldigt, ja, lite omskakande måste jag säga, men väldigt också positiv och intressant att lära sig om hans karriär och ja, framtidsplaner och så här. Så den har jag, och den lyssnade jag i ett streck då på en lång vandring. Mm. Närmare 2 timmar. Ja, det var väl mer än 2 timmar var det. Men, ja. Mm. Så där är jag när det gäller det. För det har, ja, det passar ihop med just nu. Börjar närma sig lansering. Jag har då skickat till Kungliga biblioteket om att ansöka om x antal ISBN-nummer för en lokal kopia av boken. Och sen även då startat ett konto på CreateSpace då, som ägs av Amazon. Och ska gå igenom det här, för det är rätt många steg då med Lotta Stengavel på Creative Support. När den sista är klart, och just ladda upp dokumentet och göra det enligt konstens alla regler då. Mm. Så det där är jag nu. Och då är du sen i framtiden är det just att lansera och marknadsföra då. Och ja, olika saker som kan komma ut av detta. Jag fick ju lite, vi har ju pratat om, bland annat har vi ett avsnitt om Trello. Och nu hoppar ju lite egentligen konsumtion eller vad man testat. Och jag är nog, just när det är det här med lansering. Och jag pratar med webbmakare Kai Lundén. Att det är mycket att tänka på, både på webben men även då det fysiska med tryckning och marknadsföring och. Så jag får få in det här på en ställe. Jag gillar ju att skriva och jag gillar att göra mindmaps och så här. Men, och då tänkte jag får ge Trello en chans igen för egen del. Och jag kommer använda det i andra projekt också. Vi har ju testat det då, gjort en recension av det, och vi har även testat det för vårt workflow. Ja, men Trello är väldigt bra, och det har ju den här. Jag gillar det ju då såklart. Alltså, när vi pratar om alla de här, det finns lite automatiseringar och sånt om man vill. Mm. Om man gör det så. Så att, nej, men det är bra. Det är väldigt, just när det är sådana här stora grejer och man har olika, ja men tydliga, lite större uppgifter som ska flyttas i olika steg. Och jag hade ju det, just när jag gjorde, alltså som en sån här, heter det, tutorial kalender eller som en liksom blogg. När jag skrev mycket så hade jag ju Trello också för att veta i vilket liksom. Ja, just det, fas eller skede den är. Ja, fas. Okay, men det här är mina idéer, och nu har jag gjort den första utskrift och nu är den färdigskriven, men jag behöver ha bilder och sådär. Så då var det ganska bra, och då kunde jag också sätta vilken som var nästa och lite deadlines och lite sånt. Och så där är den ju väldigt bra. Det är det faktiskt, men just när det gäller mer sån här dag för dag hantering, så blir den, tycker jag, att den blir för, den är bättre på stora svep då. Sen har vi valt på jobbet faktiskt att använda en app som, eller en tjänst blir det med, som heter Airtable, yes, som jag tycker väldigt mycket om, för den är väldigt flexibel. Det är, kan man säga, en blandning. Om man slår ihop Excel eller ett kalkylark med Trello. För då kan man då välja olika vyer, och man kan också ha så att
du kan ha bara som ett Excel-ark då. Där du har dina tabeller liksom, och kolumner med olika saker. Ja. Och sen kan man välja att se den som en kanban också. Aha. Ja, det, och sen kan man välja och, och så kan man då sätta deadlines på det då. Eller, då. Mm. Och då kan man också få se det på en kalendervy. Okay. Och den är väldigt duktig på liksom att filtrera. Och man kan också då, om man gör en tabell då, som man gör i Excel eller något annat, så kan man ju referera från en tabell till en annan. Okay. Så vi har då ett långt, stort dokument, är det första tabellen, där alla egentligen, så fort vi får in ett nytt projekt så skriver vi in det där. Och så fyller vi all info som vi har, när som de vill ha det klart och vad det som ska göras, om den ska textas och bla bla bla. Och sen har vi då ett fält för vilken fas den är, om den är för produktion eller manus eller inspelning eller sån där då. Och sen har vi ytterligare en tabell med som heter pågående projekt, som är för oss då. Jag får säga, den första är egentligen för producenten då, och den andra tabellen är för oss som jobbar. Så då kan vi se liksom, okej, men vilka projekt har jag och vilka projekt har då de andra. Och där har vi en egen då, att men den här är i klipp och den här är i idé och det då. Mm. Och de är knutna till varandra, så att när jag tar in ett projekt så får jag med mig deadline, anteckningar och lite sådana saker. Och när jag uppdaterar min status så syns det i den första. Mm. Så att producenten kan gå igenom första vyn och se att okej, men här har jag skrivit manus, fast nu står det klipp där, och då vet han att den har gått vidare. Och sen så finns det då filtrering, så att man kan filtrera ut, så att jag kan ha en vy på mig och någon annan kan ha en vy på sig. Och man kan då säga, har också så att när ett projekt blir levererat, när den får den statusen, då försvinner den. Mm. Så då ser vi inte den längre. Mm. Så då behöver det inte bli så där plottrigt. Mm. Och det är egentligen bara, det är inte att den försvinner, utan det är bara en sökning eller liksom en begränsning då. Och då kan man också, om det är så att man har många projekt, så kan man byta då, som jag sa, till en kanban, och så kan man bara dra dem fram och tillbaka. Okej, men nu ska den textas och nu ska den klippas. Då väljer man så här. Så att det är väldigt bra och smidigt och flexibelt. Så det gillar jag också. Mm. Ja, intressant. Det har jag inte hört talas om. Mm. För det är väl det jag har haft. Alltså Excel är ju bra för siffror och formlas och makros och vad det nu är. Men det är ju egentligen inte, alltså, säkert gjord för massa text och sånt. Och nej. Så det är väl det som jag har haft lite då i ryggraden på något sätt. Sen kan man ju då, som Tim Grahl pratar om det, att göra listor på, alltså det här med kontakter och nå ut till olika då, och just att ha det här flödet då. Och då jag ska titta närmare på det då. Det kan man då lite som Excel, fast mer då, att man kan specificera då vilken typ av, alltså kolumnvis, den här kolumnen ska det vara siffror i, och den här kolumnen är det en valsalternativ då. Du kan välja ett av följande val då. Och där kan man då ha som till exempel status, om det är vart den är i processen då. Men då kan man ju bara, den kan ju bara vara på ett ställe samtidigt. Mm. Man kan ju till exempel, som med en bok, så kan du kan ju inte både du kan inte både skriva första och tredje utkastet samtidigt. Det är lite svårt. Nej. Då kan du kanske dela in den i kapitel då. Så att första kapitlet ser man, men det är första utkast, och tredje kapitlet är faktiskt på andra utkast och sånt då. Och den har också, när det är siffror, så har den en autosummering. Så att då behöver man inte ens göra något, utan då ser man direkt hur mycket det är där. En annan bra sak är att man kan göra ett formulär. Som man kan länka till, alltså typ som Google-formulär. Docs, ja, just det. Ja, så att när någon, som du nu till exempel, om man har ett kontaktformulär
på en hemsida. Så kan du välja vad som ska stå där då, namn och så här. Mm. Till exempel om du nu skulle vilja ha ett formulär på Tibo Sketches för skicka in ert bästa te liksom. Ja, jag har ju faktiskt, jag använder den här typo, vad heter den, typoform eller något sånt. Mm. Och just T-tips och tools. Ja, ja. Ja, men då kan du skriva namn, e-mailadress, favoritte, alltså namn, sort då, om det är grönt eller vitt eller svart. Och så, ja, och det är så, eller kanske en anteckningsruta. Och då får ju du in det automatiskt i Airtable. Så kan du liksom jobba med det där då. Som ett, då får du ju in det som ett Excel-ark. Och så kan du sortera efter, eller gruppera efter, men vi grupperar efter färg då. Alltså att men då ser du att men det är 25 svarta teer och 5 vita och sådär då. Mm. Så att det borde du kolla in. Nu när det ska jag. Nu när du börjat behärska Trello så är det dags att... Ja, just det. Kommer någon ytterligare någon tröskel där? Men det var jättespännande. Tack. Intressant. Och det är väl det som blir framtida. Prata just outcomes och olika produkter, tjänster. Och det hade jag en mastermind som lät jag pingat det här då precis innan på Twitter. Och en heter då Dylan från Australien. Och han hade just sett någon som hade gjort då en kurs och utbildning där på Trello. Då tänkte jag, då pingar jag dig och även en annan i vår mastermind-grupp. Mm. Ja, men och det var han 16, va? Ja. Han har jobbat för Asian Efficiency till det. Okej, okay. Ja, du ser. Du känner till det. Nej. Så, det blir fortsätta här. Intressanta grejer. Och där hade vi pratade just om, som Steph Crowder pratar om, hon har ju en kurs där med Weekly Planner. Som är hennes då, kan man säga, lead magnet, men det är mer än det. Det är alltså som hon kallar det community anchor. Alltså många har den här utmaningen och så visar hon hur man kan göra. Och sen vill man vara med i det och då kan det vara att man vill ha en kurs. Group coaching till exempel. Sånt. Så det här med perfect kappa har jag idéer om hur jag kan utveckla vidare. Och det har bland annat med samtal med dig Johan och andra. Mm. Hur de här tankarna har... Ja, det är steeping och boiling and brewing och så här. Och då är det ju bra att kunna ha det på något ställe också. Så, ja. Mm. Men också ta tiden och skriva för hand. Mm. Och du kan också, apropå det, faktiskt till en post då, lägga till en bild. Om man vill då, så att man kan få en översikt. Om du nu till exempel skulle göra en sån här... Nu tänker jag prata om Airtable igen då, om du nu skulle ha någon databas över. Så varje gång du får den här perfekta koppen då, så kan du ta kort på den. Och så kan du då i Airtable skriva in då vilket te det är, hur varmt vattnet var, hur länge det drog och hur det blev då. Och så kan du då göra om det sen till en kanban till exempel. Och då får du se det ju den här, då får du ju den här databasen över färg, kanske som har en bild. Mm. Så att det är kolla in det så kan vi prata mer om det eftersom jag har använt det ganska länge nu. Ja, det kan bli ett sådär specialavsnitt liknande som vi hade med Trello. Mm. Och det är gratis att komma igång och sen kostar det då om man vill ha lite mer fiffiga, finurliga funktioner. Men man kommer jättelångt med den här gratisversionen, samma som Trello då. Ja. Mm. Kul. Tack Johan. Så det är det, ja. Nej, men då tycker jag att vi tackar för dag, för denna gång, helt enkelt. Tackar vi Jim Johnson på J-Tunes Production för jingel, Kjell Högvik Hansson för logotyp och Kaj Lundén för hjälp med hemsidan och såklart indiska te- och kaffemagasinet i Göteborg. Och vi tackar också Sir William Blanning för den här förvirringen vi hade idag. Ja, det gör vi. Mm. Tack så mycket. Cheers. Skål.